Ja, välkommen till del tre och avslutningen av, av det långa 1800-talet. Och i bakgrunden så spelas Kläderlyn, eh, tror jag det av Claude Debussy. Eh, som väl är väl en del av romantiken, känner jag, kan representera. Som, som är en slags reaktion på industrialismen. En, en konstnärlig och eh, tankemässig reaktion. Ja, utvandringen till USA. En, vi ser det från svensk perspektiv då. 1,3 miljoner kommer att utvandra till USA. Det är en femtedel, 20% av befolkningen under då 100 år mellan 1830-1930 i stora drag. Då. Och på bilden så ser vi den person, Otto Landelius, som har undersökt svenska ortnamn. Då, och här ser vi liksom hur, hur gult och mörkare, liksom, hur vanligt det är med, med svenska ortnamn. Eh, eh, så det är väl en, liksom en slags eh, representation av hur många svenskar det var som flyttade till USA. Och här ser vi till exempel en skylt Stockholm population 97. Ja, det är ju inte svenska Stockholm naturligtvis, utan det är en amerikansk stad eller ort som heter Stockholm förstås. Då. Varför flyttar man till USA? Ja, vi har ett missväxt år eller en period där 1867 till 69. Som gör att många känner sig tvungna. Vi har en religiös förföljelse. Som är, de här två bitarna det är ju bakgrunden till Raskens, heter det va? Den här serien om svenska migranter, utvandrarna. Och USA lockar också. Lockar migranter. för för man har någonting som heter Homestead Act 1863. Och det ger alla som betalar in en avgift en rätt att odla 64 hektar statlig mark. Och efter fem år eh, så får man marken om man nu använt den liksom och bor där. Så man får i princip, man kan köpa en lott och det ger en rätt liksom. Att få ett område i princip, ja, väl, ja väldigt, så gott som gratis helt enkelt. Och det lockar ju förstås. Eh, svenskar, eller svenskamerikaner skickar tillbaka brev till Sverige, vykort av det här slaget är populära då. Där man liksom överdriver USA, att allt är så stort där, en, en enda majskolv liksom, hela vagnen då. Eh, ja. Och så mycket reklam, Skandinavien och Amerikalinjen igen då. Jordbrukssamhälle till industrisamhälle. De svenska snillindustrierna brukar man ju prata om då. Och snillindustrierna är att, att man bygger upp industri, en industri kring en uppfinning. Och det är mycket liksom en uppfinning, en person liksom. Till exempel tändstickor. Tändstickor är ingen, ingen ny grej egentligen, men säkerhetständstickor är det. Där man har ett plån och sen en liten sticka, en trästicka. Och så drar man med toppen på stickan på plånet då tänder det. Men annars tidigare har det varit lite läskiga tändstickor som man, om ni kan sett på hela och Halvan filmer och annat, att man kan tända på på någons kläd liksom bara dra en sticka då. De var ju livsfarliga. Hela asken med tändstickor kunde brinna upp. Det där som de dök upp där. Vad är det då? Det är ju dynamit och det är Bofors som är industrin där och Nobel. Som en Swedish Match här. Finns, de gör ju annat än tändstickor idag också. Till exempel snus. Vad är det här? då? Ja, Kullager kallas det, SKF, stor industri. Här har vi någon gubbe med en och det ska vara en symbol för skiftnyckeln då. Som backo industrin heter och som finns kvar än idag. Här har vi, vadå? Hon vevar på en grej där och ut kommer någonting då. Den snurrar runt mjölk här uppe då och då separerar man mjölk från, från, från grädde liksom. Innan fick man ju låta det här stå så det skilde sig åt eh, med tiden då så att den tjocka mjölken, liksom, grädden den kom högst upp och så skummar man det. Men med separatorn så fick man det här att gå i ett huj. Alfa Laval. Telefonen var väl en uppfinning av en annan person egentligen men eh, i Sverige har vi också LM Eriksson som utveckla detta för, svenska, svensk, för Sverige. Och så har vi det här. Eh, att Sverige elektrifieras. Asea som finns som stor industri idag. Möjligen Asea Brown Boveri. Vi har en demokratisk revolution eh, och det svenska perspektivet är väl så här då att 1766 så har vi eh, världens första lag Eh, om tryck och yttrandefrihet. Det är en sån här viktig liberal lag och har man en stat eh, så måste man ha möjlighet att få information om vad som händer och kritisera demokratin. Annars så blir det lite meningslöst att ha demokrati om man inte kan sprida information om hur det fungerar egentligen och ha eh, en, och en eh, fri press liksom. 1809 får Sverige en ny grundlag, regeringsformen som begränsar kungens roll då. Enväldet är slut. Den styrande makten går till, den har kungen kvar men skattemakten hamnar hos riksdagen lagstiftande makt hos, är delad mellan kung och riksdag och den dömande makten ham, hamnar hos domstolen. och så försöker man använda en slags maktdelningsprincip här i alla fall för att begränsa kungens roll. Man får folkskolan 1842 Ska alla barn i Sverige lära sig läsa och skriva är tanken då. Och har det med demokrati att göra? Ja, för att kunna vara en medborgare så måste man ju kunna ta till sig och läsa och skriva. Det Jag vet inte om någon demokrati som fungerar utan att man måste kunna läsa och skriva det. det hänger ihop på något sätt. Då. Och fri press. Och det, det är en hel paket som ingår i demokratin. Om man ska få den att fungera. Och vad är det här för någonting? Ja, det är en kammarsal. 1866 så går man, bryter man med den gamla ståndsriksdagen. Då, mm. Där man har adel, präster, borgare, bönder. Som är en sån liten del av folk, svenska folket nu då. Så går man över till en tvåkammarriksdag och den kommer vi ha kvar ända fram på 70-talet faktiskt 1970-talet. Då man då går över till en enkammarriksdag som vi har idag med 349 personer i en enda sal. Men annars har man ju då två salar, första kammaren och andra kammaren. Precis som i USA och i Storbritannien har man ju kvar det då med tvåkammarriksdagar då. För att eh, lite att ha en kammare där man liksom är progressiv och liksom adaptiv. Ta till sig nya grejer och och, och försöka hänga med och så har man en, en annan kammare som är lite långsammare och bromsar lite mer då. Så man inte får för radikala förändringar för fort ogenomtänkta förändringar. Då har vi ju Sverige lämnat eftersom man kanske tycker att demokratin eller förändringar går för långsamt då. 1909 får vi lika rösträtt för alla män. Men kvinnor då? Ja, 1921 får kvinnor rösta i Sverige för första gången. Och det finns mer att läsa om demokratins genombrott. Det finns mycket mer att säga förstås om detta. Folkrörelsen är också en del av demokratiutvecklingen. Och vad är folkrörelser? Ja, att folk samla sig i, i grupper för att gemensamt lösa problem som man upplever finns i samhället. Då. Och det här gör man i, utan stat, kommun, landsting, liksom man gör det själva. Människor, individer, hittar problem, försöker lösa det. Och, och folkrörelse var någonting, det var ett ord som betecknar antingen obehagligt faktiskt, liksom uppror och eh, hungerkravaller som faktiskt har funnits i Sverige och i Norrköping också under historien. Folkrörelser, folket som är upprört och rör sig och, och det uppfattar de myndigheterna som obehagligt och läskigt. Och det kommer vi också se i på 1900-talet sen när vi har till exempel en demonstration, eh, Årdalen 31, när militären skjuter mot en svensk demonstration 1931 faktiskt. Och folk dör. Också ett uttryck för att folkrörelser demonstrationer även i Sverige kan ses som något väldigt provocerande då. Tre ursprungligt, ursprungliga nationella organiserade och samlade, samlande krafter i Sverige för ett fria, sundare och mer demokratiskt samhälle är. Som ni ser på bilden, väckelserörelsen. Det är en del av den här religionsfrihetskraften eller rör, ja, det som leder till att man till exempel söker till USA. Då. Och att eh, svenska kyrkan var statlig och många andra länder som var kyrkan statlig och religionen reglerad. Nu när läskunnigheten ökar från 1840-talet och framåt med, med folks, eh, folkskolor eller form, formen så börjar man också läsa Bibeln i större utsträckning. Och, och det gör att man tycker att Bibeln och, och Svenska kyrkan eller motsvarande i andra länder inte riktigt stämmer överens. Utan man kan göra, lösa det här bättre själva. Liksom. Så då får vi baptister, missionsförbundare, pingströrelsen och sådana delar som växer fram. <kling> Den här bilden då, ja, nej. Och så, så går ett par till lilla stugan där. Eller så sitter någon vid vägkanten och håller i flaskor. Vad handlar det om? Det handlar om en annan rörelse, nykterhetsrörelsen då. Som blir väldigt viktig eftersom Sverige på 1800-talet inne också. Det handlar lite om det här med supandet då. Som, som jag sa det här med säd och med eh, potatis. Att mycket av maten faktiskt görs sprit av. Eh, så folk håller på att supa ner sig. Eh, det speglas ju lite också i Emil i Lönneberga med grisekron och sånt här. Som ju slutar med att Emil går till ett eh, nykterrörelsemöte liksom, och lovar att aldrig mer dricka sprit. Den är stor. Det är svårt att förstå idag kanske. Med alla pubbar som, och det är allt eh, publivet som blir vanliga, vanligare då. Men att det här är, har varit ett jätteproblem i Sverige. Där man har supit och hårt och eh, det har inte alls varit bra. Arbetarrörelsen. Eh, begåvad men fattig. Ge honom lika chans. Arbetarpartiet. Rösta på Arbetarpartiet. Sossarna då. Och eh, och det, det handlar om facket och det handlar om Socialdemokraterna som eh, växte fram eh, som en eh, konsekvens av eh, industrialiseringen och eh, den nya klassen kan man väl säga, då, arbetarna, den, ny, den, nya, den nya gruppen med människor då, som växte sig stor. Då, liksom. Så följer andra folkrörelser, inte minst kvinnorörelsen. Då, för allmän rösträtt, idrottsrörelsen. Folkhögskola och folkbildning finns också. och Det finns mycket att säga om kvinnorörelsen. Så håll gärna lite utkik på filmer och annat som dyker upp. Om det där som lite fördjupning. Repetition. Nu är vi nämligen väldigt nära slutet här och Äntligen. Det långa 1800-talet blev också en lång genomgång. Sorry. 1776 till 1914, kommer ihåg vad det handlar om? Det började med amerikanska revolutionen och slutade med första världskriget. Och det är revolutionernas epok. Amerikanska revolutionen, frihetskriget där, i förhållande till Storbritannien, Franska revolutionen, adelsmännen blir av med sina huvuden, eh, industriella revolutionen, demokratiska revolutionen. Och eh, vi har imperier och kolonier då. <laughs> Imperialismen kanske skulle säga istället då. Och mediciner, vetenskap, utbildning som förbättras och en kraftig befolkningsökning som konsekvens av det där då och migrationen som är stor och väldigt många flyttar till USA från många europeiska länder. Och cowboyen. Men mörkret smyger sig på. Vi närmar oss slutet på 1800-talets epok. Då. Den präglas väldigt starkt av framåtanda. Dödligheten minskar ju Familjer och barn överlever ju i större utsträckning. Fattigdom och svält blir liksom en del av historien mer och mer. Ljusnare framtid är vår. Jules Verne skriver lite böcker och pekar ut framtiden, liksom gjorde runt på 80 dagar och annat. Bondesamhället blir ett industrisamhälle. <hör> utbildning, medicin, forskning, stora framsteg görs, framtidssannan är stor men vad använder man det här till? Ja, man börjar göra vapen, kanoner, gevär, kulsprutor, ubåtar, krigsskepp, allt sånt här som är modern vapenteknologi. Det, det har sin start här i, innan första världskriget. Även eh, gas då. Kriget kommer. 1914, Det långa 1800-talet är slut och därmed är den här genomgången slut.